Lektion 1. Att göra genomtänkta val. Jag håller med. Vi vill göra det bästa valet för oss. Absolut. Det är viktigt att vara medvetna om våra beslut. Vilka faktorer tycker du att vi bör ta hänsyn till? Först bör vi utvärdera våra värderingar och prioriteringar. Det är en bra utgångspunkt. Vad värdesätter du mest i livet? Jag värdesätter personlig utveckling och meningsfulla relationer. De är viktiga. Jag tror att äventyr och lärande är viktigt för mig. Äventyr gör verkligen livet spännande. Hur införlivar man det? Jag försöker resa när jag kan. Det vidgar mina perspektiv. Att resa kan vara lärorikt. Vilket har varit ditt favoritresmål? Jag älskade att besöka Japan. Kulturen och maten var otrolig. Japan är fascinerande. Jag skulle gärna vilja uppleva det någon dag. Det borde du. Det är en resa fylld med livfulla upplevelser. På tal om erfarenheter, hur säkerställer vi att våra val överensstämmer med våra mål? Jag tror att det är avgörande att sätta tydliga mål. Det ger riktning. Ja. Mål hjälper oss att hålla oss fokuserade och motiverade. Vad sägs om att söka råd från andra? Är det hjälpsamt? Det kan det vara. Att samla olika perspektiv leder ofta till bättre beslut. Jag håller med. Men vi måste också lita på våra instinkter. Att lita på oss själva är avgörande i beslutsprocessen. Så borde vi regelbundet reflektera över våra val. Absolut. Regelbunden reflektion gör att vi justerar våra vägar. Det här samtalet har varit väldigt lärorikt. Tack. Lektion 2. Väntar på en vän. Tyvärr, jag vet inte vad han är. Vet du när han kommer tillbaka? Han borde vara tillbaka om 30 minuter, tror jag. Det är inte för länge att vänta. Jag hoppas att han mår bra. Ja, jag hoppas det också. Han har en tendens att tappa tidsuppfattningen ibland. Det låter bekant. Jag känner några som gillar det. Det kan vara roligt, men det kan också vara frustrerande. Ja, visst. Har du smsat honom för att höra av dig? Jag gjorde det, men han har inte svarat än. Kanske sitter han fast i trafiken eller något. Det är en möjlighet. Londontrafiken kan vara oförutsägbar. Ja, det kan det. Jag minns att jag satt fast i över 1 timme en gång. Det är det värsta. Att vänta kan sätta tålamodet på prov. Absolut. Vad brukar du göra medan du väntar? Jag gillar att läsa eller scrolla igenom min telefon. Det hjälper mig att fördriva tiden. Bra idé. Jag brukar tycka om att titta på folk. Att titta på folk kan vara underhållande. Man ser så många intressanta karaktärer. Precis. Idag har jag redan sett en man med en knallrosa hatt.
Det låter härligt. Det skulle jag gärna vilja se. Jag tar en bild om han går förbi igen. Snälla, gör det. Det kan bli en bra historia senare. Ja. Jag ska fråga honom om hatten om jag får chansen. Det vore kul. Hattar har ofta intressanta historier bakom sig. Ja, verkligen. Jag undrar vad hans historia är. Låt oss hålla utkik efter honom medan vi väntar. Lektion 3. Planera en temamiddagsbjudning. Det är en jättebra idé. Kanske ett mexikanskt tema skulle vara perfekt. Jag älskar det. Tacos och guacamole kommer garanterat att bli en succé. Absolut. Tänk nu på hur många gäster vi borde bjuda in. Jag tror att det skulle skapa en mysig atmosfär att bjuda in ungefär 8 personer. Det låter perfekt. Det möjliggör trevliga samtal och nöje. Ja. Vi kan sätta upp en tacobar så att alla kan skräddarsy sina måltider. Det är en fantastisk idé. Det ger middagen ett interaktivt element. Dessutom kan vi inkludera några traditionella mexikanska drycker, som horchata. Jag kan nästan smaka det. Vi borde också ha lite festliga dekorationer. Ja. Färgglada dukar och papel picado skulle skapa en livfull miljö. Och vi får inte glömma musiken. Några livliga mariachi-melodier sätter stämningen. Precis. Musik förhöjer alltid matupplevelsen. Borde vi också fundera på en rolig aktivitet efter middagen? Bra tanke. Kanske ett lotteriparti skulle vara roligt. Det vore perfekt. Det kan involvera alla och göra det ännu roligare. Jag blir uppspelt bara av tanken. Jag med. Den här middagsbjudningen kommer att bli oförglömlig. Låt oss göra en lista över ingredienser och dekorationer vi behöver. Ja. Jag ska ta hand om inköpslistan. Och jag ska ta hand om dekorationerna och musikspellistan. Perfekt. Tillsammans ska vi göra detta till en minnesvärd kväll. Lektion 4. Förberedelser inför evenemanget. Det här evenemanget kommer att bli fantastiskt. Finns det något annat vi borde vara förberedda på? Det är en jättebra fråga. Jag tror att vi behöver en checklista för att se till att vi inte missar något. En checklista låter perfekt. Vilka punkter bör vi ta med först? Vi bör börja med lokalen. Den måste vara inbjudande. Ja. Belysning och dekorationer kan skapa en varm atmosfär. Absolut. Hur är det med sittplatserna? Vi måste se till att det finns tillräckligt med sittplatser för alla. Bra poäng. Det är avgörande för gästernas komfort. Borde vi också överväga förfriskningar? Ja. Att servera snacks och drycker kommer att hålla alla piggare. Jag kan hjälpa till med det. Jag har några bra idéer på plockmat. Fantastiskt. Fingermat är alltid en succé på evenemang.
Hur är det med programmet eller schemat för dagen? Vi behöver planera in aktiviteterna så att alla vet vad de kan förvänta sig. Jag ska utarbeta en enkel agenda. Det kommer att hålla ordning på saker och ting. Perfekt. Vi vill att allt ska flyta på smidigt. Bör vi förbereda oss för eventuella utmaningar? Ja. Det är klokt att ha en reservplan för oväntade situationer. Det är sant. Flexibilitet är nyckeln under evenemang. Precis. Låt oss också se till att vi har kontaktuppgifter till leverantörer. Bra idé. Kommunikation är avgörande för samordning. Jag känner mig mer säker på det här evenemanget med din hjälp. Tack. Tillsammans ska vi göra detta till en minnesvärd upplevelse. Lektion 5. Anpassa dina skapelser. Det låter trevligt. Hur kan jag göra det? Du kan specialdesigna muggar, teskiks eller till och med tygkassar. Verkligen. Jag visste inte att det var så mångsidigt att anpassa. Ja. Det finns så många alternativ att välja mellan. Vad tycker du skulle vara en snygg muggdesign? Kanske ett roligt citat eller ett personligt foto skulle vara perfekt. Jag älskar den idén. Ett roligt citat kan lysa upp vem som helst dag. Precis. Det ger en personlig touch som gör det speciellt. Vad sägs om teskiks? Vilka designer föreslår du för dem? Du kan använda livfulla färger och djärv grafik. Det låter spännande. Jag skulle gärna vilja ha på mig något unikt. Alla älskar att ha en konversationsstartare på sina kläder. Sant. Det kan leda till intressanta diskussioner. Och tygkassar är praktiska. Du kan även anpassa dem. Vad skulle du ha på en tygväska? Jag kanske väljer en design som främjar hållbarhet eller vänlighet. Det är en fin idé. Det skulle sprida ett positivt budskap. Ja. Dessutom uppmuntrar det andra att tänka på sina val. Har du några specifika verktyg för att anpassa dessa objekt? Ja. Du kan använda textilfärg, värmeöverföringsvinyl eller till och med digitaltryck. Det låter hanterbart. Jag kanske provar några av de teknikerna. Det borde du. Det kan vara väldigt givande att skapa något själv. Jag kan knappt vänta med att börja designa. Vad ska jag skapa först? Börja kanske med en mugg, eftersom det är enkelt och roligt. Bra förslag. Jag ska låta min kreativitet flöda. Lektion 6. Den oerfarna besättningen. Det är fascinerande att lära sig hur många flottbesättningar till stor del bestod av oerfarna unga män. Ja, det är förvånande. De hade inte mycket träning innan de skickades ut. Precis. Detta ledde ofta till utmaningar under uppdrag. Vilka var några av konsekvenserna av att ha så oerfarna besättningar? Det rådde ofta förvirring och brist på ledarskap ombord.
Det måste ha gjort det svårt under kritiska tider. Ja, verkligen. Och eftersom det inte fanns plats på skeppet för soldater eller marinsoldater var de unga männen tvungna att anpassa sig snabbt. Hur lyckades de hantera sådan press? Många förlitade sig på sina instinkter och lärde sig av de mer erfarna sjömännen. Det är intressant. Fick de någon träning när de väl var ute till sjöss? Vissa gjorde det, men det var ofta minimalt. De var tvungna att lära sig på jobbet. Det låter riskabelt. Har några anmärkningsvärda incidenter inträffat? Ja, det fanns flera fall där fartyg var oförberedda för strid. Det måste ha varit skrämmande för de unga männen. Det var det sannerligen. De stod inför enorm press med begränsade resurser. Hur formade denna erfarenhet deras framtid efter kriget? Många återvände hem med värdefulla färdigheter, men också med djupa ärr. Det är en påminnelse om krigets kostnader, särskilt för unga individer. Precis. Deras berättelser förtjänar att bli ihågkomna och hedrade. Jag håller med. Historien har mycket att lära oss om motståndskraft och tillväxt. Så, vad tror du att vi kan lära oss av deras erfarenheter? Vi kan lära oss vikten av förberedelse och värdet av mentorskap. Absolut. De lärdomarna är tidlösa och relevanta än idag. Lektion 7. Att omfamna naturen. Det finns så många vackra alternativ här. Det låter fantastiskt. Jag älskar naturen, vilket gör den här platsen perfekt. Absolut. De livfulla blommorna och den friska luften är uppfriskande. Ja. Har du några favoritplatser i naturen? Jag tycker om att vandra i bergen. Utsikten är hisnande. Vandring är underbart. Jag älskar den äventyrliga känslan det ger. Precis. Det är något magiskt med att nå toppen. Jag håller med. Hur är det med picknick? Det är ett annat härligt sätt att njuta av naturen. Ja. En picknick i en park kan vara så avkopplande. Vi borde planera en picknick snart. Vad skulle du ta med dig? Jag skulle packa smörgåsar, frukt och uppfriskande drycker. Det låter gott. Jag tar med mig lite snacks och desserter. Perfekt. En sötsak kan göra vilken picknick som helst speciell. Och vi kunde också ta med en filt att sitta på. Ja. Komfort är nyckeln när man njuter av naturen. Hur är det med aktiviteter? Ska vi ta med en frisbee eller en boll? Det är en jättebra idé. Det är lite mer glädje och rörelse till vår utflykt. Jag älskar det. Vi kan också ta bilder för att föreviga ögonblicken. Absolut. Naturen erbjuder en så vacker bakgrund. Jag blir uppspelt bara av tanken. Jag med. Låt oss se till att planera den här utflykten snart. Lektion 8. Utforska bageriavdelningen. Och naturligtvis kan du köpa pajer, kakor och småkakor i bageriavdelningen. Ja.
Bara lukten är tillräcklig för att göra vem som helst hungrig. Jag kan redan föreställa mig hur läcker det blir. Vilken är din favoritgodis? Jag älskar verkligen chokladkakor. De är klassiska. Verkligen en klassiker. Jag föredrar en bit fyllig chokladkaka. Det låter härligt. Har du någonsin provat att baka själv? Det har jag. Det var ett riktigt äventyr, men resultatet var värt det. Jag slår vad. Bakning kan vara både roligt och givande. Ja, men jag lärde mig att det är avgörande att mäta ingredienser. Det är sant. Bakning är som ett vetenskapligt experiment. Precis. För mycket mjöl kan förstöra hela kakan. Jag bakade en gång en paj som visade sig vara en fullständig katastrof. Vad hände? Jag glömde att tillsätta socker. Det var en intetsägande upplevelse. Åh nej. Det måste ha varit en besvikelse. Det var det. Men jag lärde mig att dubbelkolla ingredienserna. Det är en värdefull lärdom. Har du provat några nya recept på sistone? Jag experimenterade nyligen med en citrontarte. Den var uppfriskande. Det låter gott. Jag älskar citrusdesserter. Tack. Jag ska se till att ta med en bit till dig nästa gång. Det skulle jag uppskatta. Vad mer tycker du om från bageriet? Jag älskar också frukttårtor. De är så färgglada och inbjudande. Ja. De är som konstverk man kan äta. Precis. Varje bit berättar en utsökt historia. Så borde vi köpa lite godsaker från den här bageriet. Lektion 9. Hawaiis vulkaner. Visste du att inte alla hawaiianska öar har någon vulkanisk aktivitet? Ja, det är fascinerande. Det finns dock fortfarande aktiva vulkaner på 2 hawaiianska öar. Precis. Oahu och Big Island har några anmärkningsvärda geologiska särdrag. Big Island är särskilt känd för sina vulkaner, eller hur? Ja. Mauna Loa och Kilauea är 2 av de mest aktiva vulkanerna i världen. Det är otroligt hur mycket de formar öns landskap. Ja, det är sant. Lavaflödena skapar nytt land och förändrar kustlinjen. Jag har hört att Kilauea har haft utbrott kontinuerligt i flera år. Det är sant. Det erbjuder en unik möjlighet att observera vulkanisk aktivitet. Jag undrar hur lokalsamhällena anpassar sig till att leva nära sådana mäktiga krafter. De måste vara mycket motståndskraftiga. Kulturen är djupt förknippad med landet. Ja. Många traditioner hyllar kraften hos Pele, eldgudinnan. Det är intressant hur mytologi sammanflätas med naturfenomen. Absolut. Det ger en djupare förståelse för öarna. Har du någonsin besökt någon av vulkanerna? Jag har inte, men det står på min bucketlist. Jag vill se lavaflödena.
Det skulle vara en oförglömlig upplevelse. Jag kan bara föreställa mig synen av glödande lava mot natthimlen. Det är en fascinerande utsikt. Låt oss planera en resa tillsammans för att utforska. Det skulle jag älska. Att lära sig om vulkaner på nära håll skulle vara fantastiskt. Ja. Det är en perfekt blandning av äventyr och utbildning. Lektion 10. Att omfamna kulturella festivaler. Jag tror att vi borde försöka få med oss Pragvårens internationella musikfestival. Det låter som en underbar idé. Vilket fantastiskt sätt att uppleva staden. Absolut. Den här festivalen bjuder på otroliga framträdanden från hela världen. Jag älskar idén att njuta av klassisk musik i en så vacker miljö. Ja. Atmosfären kommer att vara elektrisk med begåvade musiker. Har du varit på några andra festivaler när du rest? Det har jag. Jag var en gång på en jazzfestival i New Orleans. Det var fantastiskt. Det låter härligt. Jazz har en så rik historia. Det gör det verkligen. Energin i livemusik är oöverträffad. Så, vilka föreställningar är du mest exalterad över på Pragfestivalen? Jag ser särskilt fram emot orkesterkonserterna. De är alltid spektakulära. Ljudet fyller hela lokalen. Ja. Man kan känna musiken i sina ben. Borde vi också utforska lokal mat under festivalen? Absolut. Att prova traditionella tjeckiska rätter kommer att förhöja vår upplevelse. Jag längtar tills jag kan prova lite gulasch och tredelnik. Det är läckra val. Vi får inte glömma de lokala bakverken. Ja. Efterrätter är oumbärliga på alla festivaler. Så, när börjar festivalen? Det börjar vanligtvis i maj och varar i flera veckor. Perfekt. Vi borde börja planera vårt schema nu. Ja. Låt oss se till att vi inte missar några av föreställningarna. Detta kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 11. Förstå hotellregler. Ursäkta mig, kan du förklara hotellets avbokningsregler? Ja, det är viktigt att veta innan vi slutför vår bokning. Det låter rimligt. Vad händer om vi avbokar inom den tidsramen? Jag förstår. Det är bra att veta. Finns det några undantag? Icke återbetalningsbara priser är vettiga för billigare alternativ. Sant. Det kan dock vara riskabelt om planerna ändras oväntat. Det är ett klokt råd. Vad gäller ändringar i bokningen? Det är väldigt hjälpsamt. Vi kanske vill justera våra datum senare. Ja. Flexibilitet är nyckeln när man planerar resor. Tack för informationen. Det gör planeringen mycket enklare. Ja, det gör det. Vi uppskattar din hjälp. Lektion 12. Prövningar genom prövning.
Konceptet att genomgå en prövning är ganska fascinerande. Ja, sannoliken. Det har förekommit flera olika typer av denna prövning genom historien. Vilka är några exempel du har stött på? En vanlig typ involverade fysiska tester, som att bära heta föremål. Det låter smärtsamt. Vad var syftet med sådana prövningar? De troddes avgöra en persons oskuld eller skuld. Jag antar att det var ett sätt att söka gudomlig ingripande i domar. Precis. Om någon överlevde ansågs de oskyldiga. Det är en ganska hård metod för att bevisa sin karaktär. Ja, det väcker frågor om moral och rättvisa. Fanns det andra typer av prövningar som du tyckte var intressanta? Ja. Vissa kulturer använde vattenprov. Om någon till exempel sjönk ansågs de oskyldiga. Så konstigt. Att sväva fritt innebar skuld, oavsett omständigheterna. Det verkar onekligen orättvist med dagens mått mätt. Har du läst om några försök som involverat djur? Det har jag. Vissa samhällen använder djur för att pröva en persons öde. Det är spännande. Hur fungerade det? De skulle släppa lös ett farligt djur, och den anklagade var tvungen att möta det. Jag kan bara föreställa mig rädslan som en sådan prövning innebär. Ja, och det visar hur mycket förtroende folk har för dessa metoder. Det är anmärkningsvärt att se hur rättvisan har utvecklats över tid. Absolut. Vi har kommit långt i att förstå rättvisa. Så, vad kan vi lära oss av dessa historiska metoder? Vi måste uppskatta värdet av en rättvis rättegång och ett korrekt rättsförfarande idag. Ja. Historien lär oss att sträva efter rättvisa och medkänsla i våra system. Lektion 13. Smart matinköp. Jag håller med. Jag gör alltid en lista innan jag handlar mat. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper till att hålla fokus och undvika impulsköp. Precis. Utan en lista brukar jag köpa saker jag egentligen inte behöver. Samma här. Jag kom hem en gång med 3 sorters ost och inget bröd. 3 sorters ost. Det där är ett seriöst ostlöfte. Det var det. Men det slutade med en väldigt ostig middag. Du hade i alla fall ett tema för din måltid. Vad mer har du med på din lista? Jag brukar skriva ner viktiga saker, som frukt och grönsaker. Bra val. Färska råvaror är avgörande för en hälsosam kost. Ja. Jag försöker också lägga in lite mellanmål för veckan. Smart. Balanserade måltider och mellanmål håller energinivåerna uppe. Kollar du även efter reor eller rabatter innan du handlar? Absolut. Jag älskar att hitta bra erbjudanden. Det känns som en seger. Ja. Att spara pengar när man handlar är alltid givande. Har du någonsin använt kuponger? De kan vara ganska hjälpsamma. Det har jag.
Men jag måste komma ihåg att kontrollera deras utgångsdatum. Det är väldigt viktigt. Kuponger kan bli värdelösa om de glöms bort. Och de kan också leda till att jag köper saker jag inte behöver. Det är sant. Det handlar om balans och planering. Så, vad är din strategi för att hålla dig till din budget? Jag sätter ett specifikt belopp för varje shoppingtur och försöker hålla mig till det. Det låter rimligt. Jag ska börja göra det också. Tillsammans kan vi dela tips och hålla varandra ansvariga. Lektion 14. Att välja den perfekta stranden. Det låter jättebra. Vilken strand rekommenderar du? Jag hörde att Black Sands Beach är fantastisk. Jag har hört detsamma. Den unika svarta sanden är fascinerande. Ja. Den är skapad av vulkanisk aktivitet, vilket gör den speciell. Jag kan bara föreställa mig hur vacker kontrasten är med det turkosa vattnet. Precis. Det är en perfekt plats för fotografering. Har du någonsin varit där? Jag har inte, men det står högst upp på min lista. Den borde definitivt vara på vår. Vilka andra stränder funderar du på? Jag är också intresserad av att besöka Hanauma Bay. Den är känd för snorkling. Det låter spännande. Jag älskar idén att simma bland färgglada fiskar. Ja. Att utforska korallrev är en så magisk upplevelse. Hur är det med tillgängligheten till dessa stränder? Det är lite vandring till Black Sands Beach, men det är värt det. Jag har inget emot lite äventyr. Resan bidrar ofta till upplevelsen. Precis. Dessutom har Hanauma Bay uthyrningsutrustning för snorkling. Det är bekvämt. Det gör planeringen mycket enklare. Ska vi packa en picknick för vår stranddag? Ja. Färsk frukt och smörgåsar skulle vara utsökt. Och vi får inte glömma solskyddsmedel. Vi vill inte bli solbrända. Absolut. Att skydda vår hud är viktigt. Jag är så exalterad över den här resan. Jag med. Att utforska nya stränder kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Lektion 15. Sommarjobb för universitetsstudenter. Många studenter går på universitetet, men under sommarmånaderna har de flesta av dessa studenter sommarjobb. Ja, det stämmer. Sommarjobb kan vara ett bra sätt att få erfarenhet. Precis. Vilken typ av sommarjobb funderar du på? Jag funderar på att jobba på en lokal bokhandel. Det låter roligt. Det låter verkligen härligt. Du skulle vara omgiven av böcker hela dagen. Ja. Dessutom skulle jag kunna hjälpa kunder att hitta sin nästa bra bok. Tror du att du kommer att ha tid att läsa medan du jobbar? Jag hoppas det. Jag skulle gärna smygläsa några kapitel under pauserna. Det är en jättebra plan. Har du jobbat inom detaljhandeln förut?
Jag har inte, men jag är ivrig att lära mig. Detaljhandel kan vara utmanande, men det kan också vara roligt. Sant. Att interagera med kunder kan leda till intressanta samtal. Ja. Jag jobbade en gång på en glassbar, och historierna var oändliga. Det låter härligt. Vad var din favoritdel av jobbet? Jag tyckte om att skapa nya sunda kombinationer och se kundernas reaktioner. Det måste ha varit givande. Jag kan föreställa mig leendena. Det var det. Vilka färdigheter hoppas du utveckla i ditt sommarjobb? Jag vill förbättra mina kommunikationsfärdigheter och lära mig om lagerhantering. Det är värdefulla färdigheter. De kommer att vara till stor nytta för dig i framtiden. Jag hoppas det. Hur är det med dig? Har du några sommarjobbplaner? Jag funderar på en praktikplats relaterad till mitt studieområde. Det är fantastiskt. Praktikplatser kan ge fantastiska möjligheter att nätverka. Ja. Jag tror att det är ett viktigt steg mot min karriär. Vi båda har spännande somrar framför oss. Ja, sannoliken. Låt oss få ut det mesta av våra sommarupplevelser. Lektion 16. Fira traditioner. Under firandet leker vi traditionella sällskapslekar, eller hur? Ja. Det gör festligheterna så roligare. Vilket är ditt favoritspel att spela på dessa sammankomster? Jag älskar att spela stolspel. Det är alltid underhållande att titta på. Stolpespel kan bli ganska tävlingsinriktat. Jag minns min senaste gång jag spelade. Vann du? Det gjorde jag. Men det var nära att det skulle gå. Jag höll nästan på att ramla. Det låter jättekul. Jag skulle betala för att se det. Mitt ansiktsuttryck var obetalbart. Vilka andra aktiviteter tycker du om? Jag tycker också om att berätta historier. Att dela berättelser från vår kultur är berikande. Absolut. Det håller våra traditioner vid liv och knyter oss till våra rötter. Har du en favorithistoria som du gillar att dela med dig av? Ja, det finns en om en smart kanin som överlistar ett lejon. Det låter spännande. Jag älskar berättelser med kluriga djur. De lär oss ofta värdefulla lärdomar, eller hur? Ja. Humor blandat med visdom skapar minnesvärda berättelser. Hur är det med mat? Har du någon favoriträtt som serveras under fester? Jag älskar den traditionella risgrynspuddingen. Den är utsökt och tröstande. Risgrynspudding är en klassiker. Jag njuter av kryddorna som tillsätts. Ja. De skapar så härliga smaker. Så borde vi planera att laga några av de här rätterna tillsammans nästa gång. Det låter som en fantastisk idé. Att laga mat tillsammans är alltid roligt. Vi kan till och med bjuda in vänner att vara med oss på en matlagningsfest.